inte. Yes.
Ja, kom igen. Bra. Kom igen, så det är två. Du håller i den. Vänder rumpan och lår i toppen. Där!
var lättare att hitta rätt då. När man använder mobilen. Lägger sig under fåtöljen och tycker att det hörs otroligt fast jag ligger under fåtöljen. Ja, du får göra sex om du är så dålig form. Du ska jobba. Jag har 200. Vad fan är det 90? Vill du på det? Ja, Tossi, hon är så snäll. Är det bra tid? Är du klar? Jag är klar.